Hej, nu har vi en förvirrad gubbe här. Nu är det premiär. Idag är det torsdag. Jag har precis varit på premiärsläppet på Bishop's Arms i Eskilstuna och tjuvsmakat den här. Jättebra. Den var lite kall där. Så jag har en grundåsikt. Den här, den har stått framme på golvet här och då blir det betyder halvsmalt och Svagt kanske? 12, 13, 14, 15 grader. Så att nu har den här rätt temperatur. Jag har en grundtank om den här och den är riktigt bra. Och däremot, jag tänkte jag skulle filma lite på, jag kanske klipper in några bilder från kvällen. Daniel var där som har bryggt den och släppt, vi har snackat en del. Björn som ritar ugglorna var där, jag kanske klipper in någon liten bild. Jag vet inte, vi får se om det kommer det eller om jag bara jiddrar. Så, jag kan avslöja redan nu att jag tycker den här är jättegod och det är min stil som jag tycker om verkligen. Och han har ju gjort en La Bomba från början. Det blänker lite va? En Möllis La Bomba har han gjort från början. Recensionen på den. Då skrev jag att jag tyckte att den var jättegod. Men den når inte upp till topp på grund av någonting som jag inte kunde sätta fingret på. Det var själva så. Och det stod jag fast vid. Jag köpte den idag. Jag köpte den här på Tapp. Och så köpte jag en original La Bomba och jämförde med. Och jag nämner den senare när jag, men så att jag har en jämförelse här i alla fall. Så att vi tar och så drog jag ölkylen igång. Så att så är det och grundtanken är där. Men jag vill göra den här och släppa den för premiären var. Ja, för er blir det igår eller i förrgår. Idag, för mig är det torsdag. Jag kommer släppa avsnittet fredag eller lördag. I helgen i alla fall. Möjligtvis söndag. Så att, ja, ni hänger med. Då vet ni vad som gäller i alla fall. Och så är det. Så att, och den var kall, som jag sa på Bishop's Arms. Lite för kall. Nu är den kanske 1 eller 2 grader för varm. Men jag får se skillnaden i alla fall om det dyker upp, för att jag gissar att smakerna försvann lite mycket med kylan. Men nu kör vi den här. Nu har det gått 3 minuter och inget har hänt. Men ja, fuck. Den som är intresserad. Didys öppnare. Den går stenhårt. Den går stenhårt och den är fan superbra. Den är stenhård, den är cool, den gör sig bra på väggen. Bara en svart kapsyl, Daniel. Vi har sagt det där. Vi pratade om det senast. Björn, rita en bra logga till de här. Just do it. Björn är alltså Daniels brorsa som ritar alla fantastiska ugglor. Riktigt bra på det. Och vi tippar upp och jag vet ju vad jag kan förvänta mig. Den har inte stått jättelänge. Den bubblade inte lika mycket. Men nu vart det bra när man häller. När jag får hälla som jag vill. Inte som när Bish tittade. Det vart mycket bättre än. Hon Jag måste gjorde ta. verkligen ingen Hon gjorde kontrast. inte. Nej. Hon gjorde inte som man skulle. Nu ska jag ta bilden här. Det vart bra här. Bättre bild här än på Bishops. Så är det. Kunskapen just på Bishops där var varierande. Men de var medvetna om det. När jag ställde någon form av fråga som inte hon kunde svara på, så gick hon och hämtade någon som hade stenkoll. Och hon förstod vad som gällde, att det var folk som gillade öl som var så. Dessutom så träffade jag, det var pubchefen va? Hette han det? Kallades han det? Vad var yrkesnamnet? Jag tror det var pubchefen. Han hade koll på ölen där och allting. Vi satt och tog några öl där och diskuterade. Jättetrevlig kille och hade koll på grejerna. Bra kille, helt klart. De var bra allihopa vi träffade. Ja, de var bra allihopa, men det var kul där. Trevlig kväll. Så mycket trevlig kväll. Så alltså, Möllis dubbla bomba 33.
12% ABV. Daniel själv säger att det är lite mer i den. Bra, Björn Näsman. Det dök upp ett meddelande här. Men det har inte med det här att göra. Daniel sa själv att den kan ligga lite högre. Han hoppas att det inte blir avslag, för man får ligga inom 1% på marginalen när man levererar till bolaget. IBUN ligger på 50. Så är det. Och den ultimata peppen inför den här ölen är helt fantastisk. Mora! Hej! Det var så himla fint när du hade kepa. Oj, den där, det blev så fint ihop. Alltså, det såg så engelskt ut. Ja, så British. Det finns, ja, British. Ja. Så är det. Så att, som sagt var, peppen inför den här. Och den har ju lite avtagit för mig eftersom jag har provsmakat. Men det blir lite, den är lite varmare och jag tror att smakerna kommer fram lite bättre här nu. Original La Bomban, det sa jag vad jag tyckte om den. Och betyget på Original La Bomban la jag på 4,5. Och det här är en dubbel La Bomba. Så att, jag har tjuvat lite här, men vi smakar på en korrekt tempererad La Bomba här. Skål på er, ölvänner. Åh, men doften, på riktigt. Här har vi, ja, jag vet inte vad har vi. Jag skulle fan ha velat haft en ännu smalare kupa. Jag skulle inte hällt upp allihopa. Ja, allihopa, jo allihopa. Det går sådär med svenska språket. Allihopa ölen kanske gjorde sitt innan. Ja, men nästan lite sherry. Jag tyckte också det. Väldigt mycket, alltså ett russinhållet tycker jag. Ja, men russin som du säger. Men doften är nästan sherry här. Det är ett litet gästspel, för jag måste få vara med just om smakerna. Hej. Ja, you may enter. Nej, jag är enter. Jag vill gärna vara med och smaka på den här faktiskt, för att den är ju... Ja, jag är ju lite granna faktiskt inte... stoutmänniska från början. Jag hoppas att Björn skrev ju säkert något bra. Jag ska rädda honom där sin art. Ja, doften är magisk. Russin, sherry, kärlek. Jag ska smaka innan du får. Jag ska smaka. Jag fick ju inte smaka så mycket. Jag var ju den snälla chauffören idag, så att jag fick ju inte sitta och njuta lika mycket. Jag njöt av en Coca-Cola istället. Och trevligt sällskap. Oj, men vilken skillnad. Den var kall på Bishops. Oj, vilken skillnad. Den är så oljig. Men fuck me sideways, vilken skillnad också. Vilket då menas med att jag tycker också att den är så fyllig. Mm. Det var vad jag sa till Daniel när jag drack den, att den var otroligt, jag sa att det var mäktig viskositet och den är, och det står jag fast vid, och det är ändå tydligare nu, otroligt jättegod mouthfeeling. Ja. Säg någonting, jag måste säga en sak i mobilen här. Jag dålig, är dålig YouTube, men jag ska säga det. Jag tycker ju inte, jag har inte tyckt om och inte tyckt om, kan jag inte säga. Jag har bara inte druckit så mycket stouts. Jag blir väldigt mätt på dem. Så att jag fixar ju inte att dricka så himla mycket. Men ett glas så här. Och alltså, den här kan jag verkligen tänka mig till en god ost. Eller ja, en god ost med en bra marmelad till. Och ja, fy fan, jättegod. Riktigt smaskig. Eller man skulle kunna skicka ner en klick vaniljglass, men då blir man ju skjuten i huvudet antar jag av alla ögonen. Ja, men det kan man absolut göra. Jag ska ta en bild här också. Mm. Titta, det blir en jättebra bild. Håll upp ölen där så vi får se, så ser vi glada och porriga ut. Så lägger vi ut, och så den där fina lampan i bakgrunden, och så måste ölen synas. Lampan är där, och så ser vi glada ut. Den här kan vi ha till vad som helst, till allt sen. Ja, exakt. Bakgrund till... Ja, vi filmar väl inte allting och du kommer klippa bort lite ändå. Nej, det kommer jag inte göra. Det här kommer jag inte klippa bort på det viset. Nej.
Utan det får, tur, får bli med. Tur att jag inte såg så porrig ut då. Men det gör du väl jämt. Mm-hmm. Ja, så det kliar lite i klyftan här. Jaha, ja. Nej. Jag har ingen längre. Inte i din. Nej, jag har ingen klyfta längre, så det är lugnt. Så, vad säger du om den här? Det sa du, det var jag som var okoncentrerad, eller? Jag tycker att den är otroligt god. Alltså, verkligen. Alltså, så fyllig. Det är där jag... Alltså, fyllig, så mycket smaker. Jag har förstått hela grejen med stouts nu. Ja. Ja, absolut. Och det tvivlar jag inte på. Nej, och jag tror att jag... Det är antingen eller där. Det kan... Ja, nej. Alltså, det finns inget antingen. Eller vad fan har du gjort? Vad fan har du gjort? Jag bara, först så började jag tänka, nej, men jag tycker inte så mycket om IPA. Då kom måsen upp där, bara, jo, men den är jättegod. Sen, men jag tycker om surisen, och då kommer erotikan. Får jag prova hans aprikos då, för helvete. Ja, när han ska, helt okej. Han tänker sluta med min erotika. Ja, det tänker jag. Dumma. Mm. Ja, nej, då får jag väl lov att ta en. Och jag vet inte om jag släpper aprikos. Avsnittet innan eller efter det här. Men den här helgen så kommer det hända... Men the grayer. Mullis reveals kommer appears on this channel. Titta, är du rött matcha? Mm. Nej, ja. Och som sagt, jag vet inte riktigt vilken dag jag släpper det här eller det andra. Men det blir en Mullis, inte bara alla bomba, det blir en Mullis bomb receptbomb. Om det vart igår eller efter. Vi har ju spelat in det avsnittet redan, för vi kan ju veta det lite tidigare. Vi hade och lite, testat lite, och gjort. Så att, det är så man har kontakter. Ja, men vi har fått hålla på det på grund av vissa saker. Men nu kommer det, och det. Vilken tjosmisk det blev för Mullis helt enkelt. Alltså, Daniel har... En liten roll, om vi säger så. Han is on the roll. Ja, men han fick fick liksom en revealing. Ja. Ja. Va, riktigt bra, roligt. Riktigt bra. Roligt. Nu ska vi gå vidare i själva den här. Jag ska länka här nere till original när jag körde La Bomban. Jag tror att det var ett live-avsnitt. Tummen upp riktigt till Mullis. Fy helvete, vad duktig han är. Jävla korjävel, vad duktig. Så in i helvete. Nu ska jag läsa på, för han skriver väldigt bra om de här ölen. Som han gör helt enkelt. Det du nu håller i din hand är en Imperial Double Kaffestout. Den starkaste och mäktigaste skapelse som lämnat Mullis bryggerisportar. En tung kopp som är fylld med espressokaffet La Bomba. Choklad, karamell, farin och en värmande smekning i munnen. Dricks varsamt och respektfullt. Serveringstemp 12. Det var den inte på Bishops idag. Den här är närmare 12. Den är någon grad mer. Fast det var, jag tycker att den var god så där. Jag tycker att den var lagom. Jag tycker att det passade. Den har stått på det här bordet som vi är på nu. Vi har lite svalt inne. Men den är nog någon grad mer. Den kanske är 15. Men... Smakerna jämfört med den kalla på, jag drack på Bishops idag är sinnessjukt mycket bättre. Så att, om ni har den här, ja visst, låt den stå i kylen men ta fram den. Smakerna kommer fram mycket bättre. Så som det görs i såna här, men... Från en som alltid vill ha kall. Jag vill alltid ha kall öl. Men till och med jag säger det här. Och så är det. Jag menar, det säger inte att alla andra har fel. Nej, ofta tycker jag drycker är godare kalla. Helt enkelt. Har jag missat något att läsa? Ingredienser. Vatten, kornmalt, vetemalt, kaffe, humle, jäst. Står sig till 2023. Det är för sent. Men den här. Den står sig inte så länge. Och ugglan här. Liten basic uggla på den här. Den gör inget speciellt där. Nej, det är en fin. Ja, kaffevaken. Ja, det är en fin uggla här. Tack för den, Björn. Det var förresten mycket trevligt att träffa dig idag. Och ställa lite frågor om
målerierna. Jag tänkte, jag frågade om du har ett lager med ugglor som det är sådär. Men nej, Daniel brygger en öl och säger att han har en tanke. Och därefter kommer det en en ugglebild från dig. Jättekul. Och då är det liksom eller inte sponsrat. Det är liksom, det är gjort. Den är, ugglan är gjord för ölen. Jag tycker det är så jävla bra. Det är så det ska vara. Jag tycker det är skitkul och jättebra koncept. Och just keep fucking do it. Nu har jag tagit bort kapsylen här. Det skulle vara en uggla på, uppe på. Ni får fan fixa det här, grabbar. Skitigt. Och jag har läst på. Betygen här då. Jag börjar med Rakebear. Jag brukar ta dem sist annars. Rakebear, det fanns bara ett betyg. Så det var 3,09. Så det kan vi egentligen glömma. Men på Untappd ligger snittet på höga 4,14. Det är helt sinnessjukt. Nu skulle jag ju ha tagit reda på. Har du Untappd? Jag skulle ha tagit reda på hur många det har varit som har checkat in där. Det hade jag ju velat sagt. Men det har inte jag researchat. Kan det vara för att jag är ett arsle? Ja, förmodligen är det så. Man får arsle sig ibland. Ja, men det har redan gått 16 minuter här. Så varför måste jag ens... jag kan väl lika gärna ta reda på det här. Om ni är intresserade så hänger ni kvar. Annars så fan fuck it. Barcode, jag gör så här. Barcode på Untappd. Och så, vart är vi? Där. Sen har vi barcoden där. Checka in. Får ni se om man gör. Och så borde du säga pip. Så hittar den den. Och då kollar vi. No match, såklart. Search. Ja, ja. Då är det inte så många som har checkat in den. Då får jag göra det själv. Search. La dubbel. Dubbla bomba. Där. Får vi göra det. Mollys Imperials. 19 ratings. 4,14. Det är rätt bra ändå. Det är jättebra. 4,14 och det är 19 som har checkat in den. Det är ändå bra. Och då vet vi ändå att Bishop's Arms Eskilstunas barchef aldrig är mer än 3,75. Nej, 4,75. Nej. 3,75. Han sa 4,75 så att då hade han till den på. Till den här kanske, men han ger aldrig mer än 3,75 var principskäl. Ja, så är det. Jag hade ju gett La Bomban 3,5. Nej, 4,5 hade jag gett La Bomban. Och den här, jag jämför... Jag måste dricka lite igen bara, sen återkommer jag. Den är svinigt god. Ja, men alltså den här är supergod. Men, jag gav original La Bomban 4,5. Utlåtandet jag gav, jag läste nyss här, det var att jag ger inte, det är någonting som saknas, den är jättegod men jag kan inte sätta fingret på det, men det blir inte fullt och jag gav 4,5. Den här dubbla balansen i den, gräddigheten i smaken, viskositeten är helt liksom gräddig och fantastisk, den är jättebra. Jag kan inte... Jag skulle vilja göra... Jag tycker Doom Warrior är riktigt bra. Den här är uppe. Jag skulle vilja göra en jämförelse i ett program med de två. Det skulle jag kunna tänka mig att göra. Men jag kan inte... Jag kan inte ge annat än 5 till den här. Den är riktigt jävla CP-bra. Jag vet inte vad priset hamnar på bolaget. Den släpps i december. Den finns på krogar i Stockholm. Och Bishop's Arms i Eskilstuna såklart. Jag tror Kiruna har ett helt koppel med
Möllers öl. Det skulle inte förvåna om den finns där. Men jag ska inte svära mig blå på det. Men det finns på vissa krogar och då tycker jag ni ska passa på. Jag vet inte priset. Priset är egalt. Vill man ha bla öl så köp en av de här helt enkelt. Jag lyfter på hatten. Jag tackar Daniel och jag tackar Möllers för ännu en fantastiskt bra öl. Punkt slut. 5-0 från mig. Riktigt toppklassöl. Tack och skål. Tjena, hej.